jag som då har mina blickar tillbaka till 50-talet vet ju att det var ett stort äventyr att åka till Köpenhamn. Och man visste inte speciellt mycket om den staden. Det är lite konstigt därför att Malmö och Köpenhamn, de har alltid intimt varit samman innan Tjocke Karl kom 1658 och la den här kulturgränsen genom Öresund, som har varit så aktuell fram i vår tid. Jag har kanske berättat det, men när jag satt som museichef så fram till 1990 så var jag tvungen, om jag skulle åka utomlands, att få museinämndens skriftliga godkännande som museichef. Och till utlandet räknades som jag skulle åka till Köpenhamn. Jag struntar ju givetvis i det, men det stod i mitt reglement. Så långt fram i tiden kan man säga att det var ett märkligt förhållande som vi hade här nere i Öresund. Danskarna kände inte heller mycket till Malmö, nästan ingenting till Skåne. Men så kom då bron och vi blev ju glada och jag hade ju hoppats att man skulle få en bra integration här nere. Men så när man såg de här bropriserna som man satte från första början så insåg man ju att det var ju mycket pengaspekulation i den här bron. Det var inte så mycket integration kanske. Jag vidhåller att jag tycker att det ska vara betydligt billigare att komma över mellan de olika stadsdelarna Malmö och Köpenhamn. För jag räknar Köpenhamn som en stadsdel till Malmö, eller vice versa. Men alltså det här med färder över Öresund, det har man ju varit med om väldigt mycket. På 1500-talet så kunde man ros över, man kunde hyra en ruddbåt med fyra ruddare som tog en snabbt över till Köpenhamn. Snabbt och snabbt. Det tog ett antal timmar. Var det vintertid så frös ju, det var mycket hårda vintrar förr och då la sig isen och då kunde man inte komma över utan från Malmö, utan då hade man faktiskt Limhamn. Det var det stora färjeläget. Redan i de äldsta bevarade räkenskaperna från 1517 och framåt, det använde man på vintertid. Och man använde också det mycket för att föra över boskap över Öresund. Antagligen är det så att den ligger lite ute på en udde, Limhamn, så att isen la sig väl kanske inte där. Sen så hade vi på 1600-talet hade vi ju välja isvintrar och då arrangerade man ju vägar över Öresund så man kunde föra djur och kreatur och allt möjligt över sundet. Det var ju den lilla istiden som vi hade på 1600-talet. Det var inte bara kreatur som fördes över. Karl X Gustav förde över en hel armé 1658 och erövrade på det viset Skåne från Danmark. Den här bilden är ju så att säga hjärtat i Köpenhamn. Och jag tänkte lägga upp det så här att idag så ska jag ta er på en historisk rundvandring i Köpenhamn som innefattar den äldsta tiden fram till slutet av 1500-talet. Det är så att vi hade då en 1596 så tillträdde en dansk kung sitt regentskap som 19-åring. Det är en av Danmarks mest berömda kungar, Christian den fjärde. Och därför så tycker jag att det är bra att vi slutar den första delen när hans far, nej inte när hans far dog redan 1588, det var en förmyndarregering. Men när han tillträder 1596, så den här första delen går fram till 1596. Nästa gång så kommer jag till att ta från 1596 fram till terrorbombningarna som engelsmännen gjorde sig skyldiga till 1807. Den första gången i världen som man använde det som sedermera Hitler skulle använda mot England själv, V1-bomber här
i Köpenhamn så avfyrade man 14 000 brandraketer för att bränna ner hela staden. Så det är engelsmännen som har startat det här terrorkriget en gång i tiden som de själv fick smaka på sen under andra världskriget. Och situationen är ju blev katastrofal både för London och för Köpenhamn. När sa du det? 1807. Det här är några fullständigt unika fotografier tagna av en mästerfotograf med stor konstnärligt värde. Det är nämligen en 8-åring som har tagit de här fotona och det är mina första foton som jag har tagit. Min mor och far drog mig iväg till Köpenhamn någon gång, när var det, 57 eller något sånt där. Och då var det ju det klassiska, jag har flera bilder här, det var zoo, det var Tivoli och det var färjan som man skulle stiga av på. Och det var mycket det som gällde för Malmöborna. Jag hade på 80-talet en kurs, eller flera kurser för Malmölärare om Köpenhamns historia. Därför att jag hade till min fasa upptäckt att de kunde ingenting om Köpenhamns historia. Det var helt otroligt. De visste inte ens att det fanns ett nationalmuseum i Köpenhamn. De hade aldrig varit där. Så jag drog iväg, jag hade kurser för lärarna och så drog jag iväg med dem. Och så gjorde jag en tipsrunda genom staden som slutade på Rosenborgs slott. Och alla kom fram och sa, jag har ingen aning om att Köpenhamn ser ut på detta viset. Och det är rätt så anmärkningsvärt. Men det är ju det här klassiska. Man kom med flygbåtarna in vid Havnegärde. Och sen så, vad blir det, Kungens Nytorv, Ströget. Och sen så Rådhusplatsen och Tivoli. Det var ju de sträckorna liksom. Men efter den här duvningen så hoppas jag att ni ska kunna lite mer om i Köpenhamn. Det är så här att jag måste ju bara visa er de här bilderna över våra tidiga städer i Norden. De som är svarta, det kan man diskutera, vissa är bevisligen inte städer och andra är mer större internationella handelsplatser. Men en väldigt sån stor, den skulle jag faktiskt vilja kalla stad, det är ju Hedeby som ligger längst ner i Jylland. Det som sedermera blev Schleswig. Är det någon av er som har varit där nere tittat? De har ett väldigt fint museum. Det är en fantastisk anläggning med den här borgvallen, eller stadsvallen som går runt. Det är en vikingatida anläggning. Och Ansgar var bland annat där innan han åkte upp till Birka, Mälarområdet, på 830-talet. Ribe räknas för att vara en av Danmarks äldsta städer. Kan gå ner till med 700-talet, i varje fall 800-tal. Och tittar vi då på den skånska sidan så ser ni en svart prick vid Uppåkra. Och det är den stora frågan, vad är detta för någonting? Det har ju varit ett stort tättbebyggt område, men var det en stad? Eller var det en handelsplats? Eller var det ett religiöst centra? De har ju haft det här hedna templet där och så. Så det kan man ju då diskutera. Men det är definitivt föregångaren till Lund. Och Lund är bevisligen en stad. Om vi tittar på borta på Öland så har vi Köpingsvik. Och där är enorma kulturlager. Och det som är intressant är att det heter Birka. Det kallas Birka. Så vi har två Birka i Sverige. Och det där har ju ställt till elände, för det finns ju en skola som anser att Ansgars Birka som han kom till 828, den låg minsann inte i Mälaren. Och andra som säger att det är klart den låg i Mälaren. Och sen har vi Kaupang uppe i Norge. Och det är en mycket stor handelsplats. Det har inte varit en stad, men det har varit en enorm handelsplats. Man har grävt och hittat väldigt fina grejer från vikingatiden. Om vi nu tittar på de som bevisligen är städer så har vi Århus från då sent 900-tal och Viborg i Danmark
är också en sådan gammal stad. Roskilde givetvis på Själland. Och vi går lite högre upp så har vi Oslo. Oslo är också en stad som kommer på slutet av 900-talet. Och Sigtuna likaså. Det är Birka flyttar över och blir Sigtuna sen. Helsingborg och Lund och Lomma i Skåne. Den här lilla Gustav som då bara lever sitt eget liv på en kort tid. På 1000-talet. Och så har vi då kvällens huvudpunkt, Köpenhamn. Och Köpenhamn, det har man länge diskuterat. Hur gammal är egentligen Köpenhamn? Man har då påpekat att ja, på 1160-talet så bygger man en borg där. Biskopen bygger en borg där. Och då börjar staden. Men det finns faktiskt omtalat i Knutlingasagan, en isländsk saga. Och då säger man att den ligger på cirka på 1000-talet, Köpenhamn. Men den här Knutlingasagan, den version som man har bevarat, den är från 1300-talet, så man kan inte vara helt säker på det. Men som jag ska visa er så är Köpenhamn en vikingatida stad, har jag hävdat länge. Och först på senare år så har danska arkeologer hittat vikingatiden. Innan så var ju mina teorier, de var ju helt kass, för jag var ju svensk. Men därför är det rätt så roligt när det blir bekräftat, så att säga, ens teorier. Speciellt man har publicerat dem redan 2004. Så att den i Köpenhamn går ner till vikingatiden, det är ingen som helst tvekan om längre. Ja, där har ni den bilden. Som ni ser här så, ju mörkare områden, ju tätare med tidig medeltida kyrkor och ju större befolkning. Så här ser ni var befolkningen bodde. De stora förtätningarna av befolkningen bodde för 1000 år sedan. Och här ser ni här borta i Århus, där är ju ett enormt stort område. Och på Själland så har vi ett här i väster och söder. Och sen så har vi en liten tarm som går ut så här mot Köpenhamn. Och sen så har vi ju då i Skåne har vi ut med kusten, Öresundskusten och sydkusten. Där uppe ska vi bara glömma. Titta, jag tycker det är så roligt att påpeka det. Titta där Uppsala. Det är ju nästan inte så den syns den här positionen. Där är inte så mycket kyrkor jämfört med det övriga. Så ser det ut alltså, och det är ut med kusterna som den här befolkningscentrarna uppstår. Det här är en spännande karta. Det är den äldsta kartan över Öresunds, ja, över Danmarksområdet. Och den är från 1400-talet. Hittar ni var vi är någonstans? Stämmer på stationen. Jag skulle säga så att man ska nog inte segla efter den. Ja, men ni ser ju här, här har vi ju Öresund. Eller hur? Här har vi Bornholm till och med. Där står i och för sig Brännholm, som har missuppfattat det där. Den här kartan är ju inte gjord här uppe utan den är gjord lite längre söderut. Och här har vi då Skåne. Och vi har den här halvön som skjuter ut. Men Skanör, där står i och för sig Falsterbo, står där. Och sedan så Helsingborg här. Så har vi då Själland här. Och det har man ju rätt så klart för sig. Detta har, är då Amager. Amager som ligger inne i Köpenhamn, alltså det är en ö med ett litet smalt sund. Det har hamnat mitt ute i Öresund. Men i alla fall, den är med. Och sedan så har vi Saltholm. Det ligger ju där Ven är, så där måste man missuppfatta det grovt. Och här har vi då Hafnia. Helsingör där va. Så att det stämmer inte så. Hafnia. Det är Köpenhamn. Det heter nämligen Hafnia. Innan. Då så. För att ni ska förstå detta här så måste jag nu förklara den geografiska betingelserna här. Det är inte
helt lätt. Vi har ju Saltholm här ute. Och Pepparholm, det är ju också utslag för humor på 1900-talet. Ja, vi måste kalla den för Pepparholm. Sen har vi då Drogden, den stora djuprännan som går igenom här. Vi har en djupränna här som inte är så djup här ute också. De där två öarna, de är uppkastade som befästningar på 1800-talet för att försvara Köpenhamn. Och här har vi då Amager. Och längst ut på spetsen, där har vi Drager som då uppstår på 1200-talet. Det är ju en sån av de här örortnamnen, alltså som har ör på slutet. Drager till exempel, Helsingör, och Skanör och så vidare. Och det betyder utskjutande udde. Ett ör är ett utskjutande udde. Så Öresund, det är ju alltså sundet med de många utskjutande uddarna. Och Landskrona, det heter Landåre, det är området Landåre på latin, det betyder alltså naturligtvis landör. Det finns många sådana här ör. Det här sundet som vi ser här, det var betydligt mycket bredare. Ni ser ju här, här är ingen bebyggelse här. Och det beror på det att det är ju sankmarker. Så det har varit väldigt brett, så själva den här ön, den har varit så här och har varit ett brett sund här emellan. Och det är där uppe som vi då har det gamla Köpenhamn. Så här ser alltså innerstaden ut. Och då ska vi titta lite här. Ni kommer ju in när ni åker tåg, så kommer ni till Köpenhamns huvudbangård här. Och då är ni bevisligen utanför den medeltida Köpenhamn. Det medeltida Köpenhamn, det sträckte sig ut med H.C. Andersens boulevard. Och sedan så gick det upp så här, upp mot Nørreport. Nørreport, stationen heter ju det. Och det beror på att här var den norra stadsporten. Går man av där, det är ju lite livsfarligt att gå av där. Det är ju den mest skrämmande station man kan gå av på. Därför att perrongen är så här smal och tågen kommer med en väldig fart. Jag vet inte om ni har, de håller på att bygga om där, men det har de hållit på i mängder med år ju. Så, men i vilket fall som helst, där har vi då Nørreport här uppe. Och sedan så har vi då nästa position och det är kastellet. Norra försvaret av Köpenhamn, men det kommer först på mitten av 1600-talet. För den medeltida staden, den slutar egentligen här nere. Ungefär när ni har, det är därför det heter Kungens Nytorv. Det är det nya torget på 1600-talet. Det kommer alltså utanför den gamla staden. Så detta är den gamla staden, så här. Där har ni den gamla Köpenhamn. Nu blir det inte mycket kvar. Men ändå så är det väldigt många kvarter. Men jag kommer till att ni kommer till att få se detta på bättre på andra kartor sen. Sen ser ni något spännande här. Ni ser Tivoli. Den här sjön som man sitter och gungar till och dricker öl och har trevligt. Den är inte rak utan den går så här snett. Det är rester efter 1600-tals vallgravarna. Alltså här har ju varit höga vallar så här och sen så framför så har man grävt vattengravar. Och de gick ju alltid så här lite snett och spetsigt. Här ser ni det också. Här har varit en bastion som har skjutit ut och så har vallgraven gått så vidare och så här. Och ända bort i kastellet. Så detta är alltså 1600-talets omfattning av det hela. Och sen utanför har ni söarna, alltså sjöarna. Och de var väldigt viktiga. Här är de ju reglerade på alla sätt. Men detta var ett stort sjö- och sankmarksområde förr i tiden. Och det var oerhört viktigt för sötvattnet behövdes. I Malmö hade man ju samma problem. Man fick anlägga, dämma upp Korrebäcken uppe vid Pildammarna. Och sen på då 1580-talet leda vattnet in i borrade träledningsstammar. Alltså trästammar. Och likadant här. Det finns faktiskt uppgifter att man
på 1600-talet fick hämta vatten ännu längre bort ifrån. Det var stora ingenjörsarbeten här för att förse innerstaden med friskt vatten. Så här sa det, och detta här då? Vad är detta? Ja, men här har vi då Amager. Och här kommer då Kristianshamn. Och Kristianshamn, det kommer först på Kristian den fjärdes tid. Så det kan vi glömma idag. Här fanns ingenting på under medeltiden. Så som någon försvarsanläggning. Ja, och det är Kristian den fjärdes försvarsanläggning. Så här ser ni, den är bevarad här, va? Men motsvarande system fanns alltså här också, va? Och det är alltså rester av ett sånt här system som ni har där på den sidan. Då så. Inga frågor på detta. Då ska vi se. Då tar jag in modern teknik och får fram det här det medeltida stadsområdet. Och tittar man på ett satellitfoto så inser man ju en ritad kartas fördelar. Därför att ett satellitfoto blir alltid väldigt rörigt. Men det är ju desto roligare att kunna krypa ner och titta på detaljerna. Men jag tyckte att vi skulle vara lite naturliga, så därför valde jag detta här. Men så tänkte jag, nej, jag måste ju vara pedagogisk också. Jag måste ju faktiskt visa lite hur, var vi är någonstans. Så därför har jag lagt in några riktpunkter. Så att ni kan känna igen er om ni någonsin har varit i Köpenhamn, vilket ni kanske har varit. Den gröna linjen, vad är det? Det är Ströget. Ja, jag tänkte, den kan de inte bomma. Den måste vi ha in. Och Ströget, det börjar vid Kungens Nytorv. Och sen går den ju tvärs igenom, passerar Amagertorget här vid Höjbro plats. Höjbro. Vad kommer det av? Ja, Vattenbro. Ja, den höga bron. Och var gick den höga bron? Jo, den gick till slottet som låg här. För den låg nämligen på en ö här ute. Amagertorget och så Ströget. Och så kommer vi fram till de här röda, de har alltid för rött ljus. Och det är Gammeltorv här och Nytorv där. Och det var centrum i den medeltida staden. Och sen så fortsätter den tvärs igenom så här till Rådhusplatsen. Och där har vi tillit. Och där är fortfarande de här, ja, man ser inte de här vattendikerna på vallgravarna. Sen har vi ju då vissa sevärdheter som man kan rekommendera. Det finns ju mycket att se i Köpenhamn. Vi börjar på Nationalmuseet. Nationalmuseet som ligger här, detta är ju Christiansborg slott. Och Nationalmuseet, det är inhyst i ett stort prinsens palä. Alltså prinsens slott. Det är ju ett av de främsta arkeologiska museerna i världen. Ett av dem, finns ju många, men ett av dem som man lätt glömmer bort. De har ju unika samlingar. Och det är liksom bara ett måste när man kommer dit, att man måste gå in där och kika. Men vi har andra samlingar. Vi har Tyghuset. Nu ska ni se här. Här har vi alltså Christiansborg. Och sedan så ser ni en stor länga. Så här. Och det är, den är gjord av Christian den fjärde. I början av 1600-talet. Danmark hade nämligen en väldigt stor flotta på den tiden. Och detta är en flottbas. Så detta är egentligen en hamnbassäng här. Där man kunde dra in linjefartygen och proviantera dem. Och den längan där, den mina vänner, den går inte för hackor.
Jag var chef för Malmö stadsmuseum och det hade vi en stor militärsamling. Och vi hade en vaktmästare, han var så stolt över denna. Så jag sa, jag ska ta dig till tyghuset. Tyghuset, det betyder inte tyg, utan det betyder vapen. Tyg. T-Y. I den svenska armén heter det tyg också, när det är vapen. Så att det är lite konstigt, va? Men det är en gammal benämning. Vi kom in här. Denna längan alltså. Den är i tre våningar. I bottenvåningen är valv. Och där hängde V1-bomber. Där hängde dubbeldäckar i taken. Och de såg ut som lite flugsmuts alltså. Och sen så går man igenom detta här. Och alltså det är helt otroligt. Kom upp på andra våningen. Där står vapnen, så här, från 1400-talet och framåt, så här, i 2 kilometer lång gång på ömse sidor. Och då dog min vaktmästare. Han återhämtade sig aldrig, för han hade ju trott att hans lilla museum, det var så stort och det var så, så det var lite synd om honom faktiskt. Men jag bjöd honom på en öl sen efteråt. Så att detta är alltså ett av världens största krigsmuseum. Som vi har här. Men det är få svenskar som känner till det. Det är märkligt. Namnet. Ja, och du vet, det är ju en sån taskig ingång också. Det är bara en liten dörr liksom. Sen så kommer du in i detta. Det är helt öppet. Det är öppet, generöst. Ja. Det är öppet som vanligt. Det är ett officiellt museum alltså. Så att det är... sedan så har vi då Christiansborg. Och det kommer jag till sen därför att under detta slottet där ligger ju en enorm ruinpark av det medeltida slottet. Och där finns ju också ett museum. Och det går man in genom, här är ett, det syns inte på denna bilden, men det är ett stort torn här. Man går in där i tornet och sen så ner. Eller? Börsen, den här långa byggnaden, uppförde Kristian den fjärde på 1600-talet. Som dåtidens emporia. Jag menar, sådana här köpvaruhus, det var han. Instiftade han snabbt där. Så att här kunde man gå och handla i den här fantastiska byggnaden. Det kommer jag till att berätta om nästa gång. Och sen har vi då Rundetorn med Sankt Trinitatis kyrke. Som också är Kristian den fjärdes anläggning. Men som man bara måste gå upp för den här snigelgången som... sa Peter den store i början av 1700-talet, han red upp för, eller han satt i vagn och åkte upp för. Detta är de saker som man, som jag tycker att vill man förstå Köpenhamn så bör man ha sett de här grejerna. För de är alltså de är internationellt högklass på. Sen finns det ju mängder med andra saker också. Alltså problemet med Köpenhamn är att det har brunnit. Det finns i stort sett inga medeltidshus kvar. Jag tror att det finns ett medeltidshus utom kyrkor. Det brann 1720. Sen brann staden 1790 och sen så tände engelsmännen eld på det 1807. Den här branden 1790 var pinsam. Man hade 2 brandkår i Malmö eller i Köpenhamn på den tiden och brandcheferna stod och käbblade vem som skulle släcka branden. Så man glömde släcka branden. Istället spred den sig och 1/3 av staden lades i aska. Så att det där gör ju att tyvärr så staden som vi ser den idag har ju en hel del 1700, alltså sent 1700-tals hus. Men inte alls så många som man hade velat ha och definitivt inga direkta medeltidshus. Men kyrkorna då? Ja. Den äldsta kyrkan kan vara vår frukirke. Och den ligger här. Vi har ju ströget här som ni ser, va?
Och sen så har vi Gammeltorv här, vi har Rådhusplatsen här. Och strax norr om Gammeltorv, alltså i dåtida stad så skulle ju alltid rådhus, kyrka och torg vara tillsammans. Så här har vi Gammeltorvet här i den norra delen, det är en senare utvidgning, den här den södra delen. Och det betyder att då ska vi hitta ett rådhus och en kyrka, en ursprunglig kyrka. Och det blir vår frukirke här som nu, som är domkyrka också. Och precis norr om den, där låg det äldsta rådhuset. Och det vet vi, det låg där på 1400-talet. Sen flyttar det ner dit. Och sen så blir det ombyggt ett par gånger. Så vår frukirke, detta området här, bör vara det äldsta området i den här staden. Sedan, är det den kyrkan som har trappsteg utanpå eller? Inte nej, det är nu Helgeandskyrkan du tänker på. Okay. Här har vi då också Sankt Petri kyrka som ligger där uppe. Och som ni ser så är ju det Nörreport, det är den norra vägen ut. Säkert en mycket viktig väg när man kommit norrifrån och rakt in till den här strandlinjen här. Så att här har varit ett centrum här vid Gammeltorv. Sen har vi då Sankt Nikolai kyrkan. Där är bara tornet kvar. Därför att engelsmännen brände upp resten. Man har återskapat kyrkan. Men det är alltså en sentida sak. Men tornet är gigantiskt och fantastiskt. Och sen har vi då Sankt Trinitatis kyrka där uppe vid Runde torn och Helgeandskyrkan. Men vi har också en flottans kyrka för flottans män. Det är Holmens kyrka här vid Kristiansborg. Så där har ni de kyrkorna som existerar inne i staden idag. Gamla kyrkorna. Jag kommer till att ta upp det lite mer sen. Nu är det så här att nu ska vi kika på ett speciellt litet område. Och för att vara riktig pedagog så har jag då markerat det området som vi ska förstora upp nu. Och då ser ni att vi har alltså Gammeltorv där och Nationalmuseum i slutet och Rådhusplatsen längst till vänster. Och så här ser den ut. För här döljer sig något otroligt spännande. Nu är vi i de absolut äldsta delarna av Köpenhamn. Och för att förtydliga det så lägger jag ut en ringborg här. Vi har Ströget. Den kommer här, så här, och så går det ut till Rådhusplatsen. Och där har vi Gammeltorv. Och som ni ser så, det här kvarteret, det är ju snett. Det bildar en sån här liten rundning. Och det är rester efter den tidiga befästning, vall och vallgrav, som har funnits här en gång i tiden. Där man har grävt här, när man grävde detta huset till exempel, så fick man ett snitt tvärs igenom vallgraven och vallen. Det har varit en hög vall och en vallgrav framför. Och sen så har man grävt på ett flertal platser som man har kunnat bestämma den här. Då har man inte grävt här i detta området, men den här ytan här. Läser ni danska böcker så är detta det äldsta staden. Det hade jag också i mitt huvud till den dagen då jag rusade igenom för att hinna med flygbåtarna och rusade rakt igenom och kom hit här och fick rött ljus och vände och tittar tillbaka och så säger jag, men det här kan ju inte vara den gamla staden. Det var ju bara 140 meter lång. Den här är exakt lika stor som Trelleborgen i Trelleborg. Och det är ju inte någon stadsbefinning, det är en borganläggning som ligger här. Helt säkert.
Och när jag då gick igenom arkivalierna och sånt så visade det sig att den här borgen är anlagd innan det bildades kulturlager på platsen. Och nu vet vi att man har börjat under vikingatiden haft en bebyggelse här. Så den här anläggningen är ner i vikingatiden. Och då kan det vara en enda sak, det är nämligen med en sannolikhet som gränsar till visshet så är det en av Harald Blåtands trelleborgar som ligger här. Det kan man inte säga till danskarna. Därför att danskarna menar ju att vi svenskar ska inte tala om trelleborgar. Även om vi har hittat trelleborgar i Sverige så finns de officiellt inte med, inte ens på Nationalmuseets egna kartor över Harald Blåtands anläggningar. Öresund är fortfarande en kulturbarriär när det gäller historia. Men detta här är helt, jag kan inte säga att det kan vara någonting annat, och det stämmer ju faktiskt. För när jag skrev om detta 2004 så hade man inte arkeologiska belägg för vikingatid. Det har vi nu, de här grävningarna. Och dessutom så är det så att detta är en Clementkyrka. Och det är en träkyrka. Och det ska alltid finnas en kyrka utanför de här trelleborgarna. Och den ska helst vara till Sankt Clemens. Så det stämmer, alltså det finns mycket som stämmer. Ja, nu har jag lagt in vattenområdet under vikingatiden. Så här gick stranden, så här. Här ser ni att Christiansborg ligger ju då här ute i vattnet. Här ska egentligen vara en ö och en liten mindre ö. Det har jag glömt på denna kartan. Det får ni ursäkta mig. Men detta området här, vad heter den gatan? Gammelstrand heter den, ja. Och varför heter den Gammelstrand? Ja, men det ser ni ju här. Ja, hur? Ja, där gick den gamla stranden helt enkelt. Sen har man ju då fyllt ut och fyllt på och utvidgat det hela. Arkeologin, jag menar, man måste väl ha grävt jättemycket i Köpenhamn. Glöm det. Före 1980 så grävde man nästan inte alls i Köpenhamn. Det fanns i början av 1900-talet så fanns det två stycken amatörer som var ute, en hette Ramsing, jag kommer inte ihåg vad den andra hette, och de blev djupt föraktade av de etablerade museifolken, för de var ju ute i fält och grävde. Men tack vare deras fantastiska pionjärverk så har vi massa profiler, vi har massa uppmätningar och dokumentation. Men när de dog så dog också arkeologin. Den kommer på 1980-talet i princip. Var det likadant i Sverige då? Ja, det var det. När jag började på Malmö museer så fick jag uppdrag att bygga upp arkeologin i Malmö 1970. Så vi var en av de första städerna, förutom Lund, som verkligen engagerade oss i arkeologi. När Helgeandsholmen, när man skulle gräva ut Helgeandsholmen för riksdagen, och det var på 1980-talet, så hade man inte kompetensen på Svenska Riksantikvarieämbetet, utan man vände sig till oss och frågade om vi ville sända upp arkeologer till Stockholm. Nu fick man tag i några väldigt duktiga utgrävningsledare där, Anders Ödman och Marietta Douglas. Men alltså, så illa ställt var det. Jag åkte upp slutet av 1970-talet och diskuterade med Riksantikvarieämbetet och museet där. Och de blev riktigt arga på mig. När jag frågade, men ursäkta, vad gör ni om ni får koggar? Ni har ju dylager och sånt, vad gör ni då? Inga problem, sa då en besserwisser. Vi kan konservera det. Jaha, så hur stora konserveringsresurser? Ja, vi har en balja, den är så här stor och så här bred och så här djup. Och då skruvade en på sig, så vi får nu beställa tid på Vasavarvet. Och det var tur. För det kom väl ett 20-tal skepp i den grävningen från vikingatid och framåt. Och till slut så, när jag hade sagt någonting, och de frågade om jag kunde ställa upp med utgrävningspersonal. Och då var det en i Stockholm som sa, nej, det tycker jag inte man ska göra, för någon hjälp från provinsen är inte vi betjänta av i Stockholm. Jag tackar för mig och åkte hem. Och sen så blev det ju väldigt bra, för att vi fick en skåning. Och en, jag tror hon kom från Östergötland, som blev räddningsledare där uppe. Så det blev en bra utgrävning, va. Men så illa ställt var det. Alltså fram till 1980, att man
Fullständigt. Vi hade en fornminneslag, man fullständigt struntade i den alltså. Man bara plöjde ner och byggde nya, schaktade bort och hade sig. Likadant var det i Köpenhamn. Men nu är det ju en helt annan situation. Nu börjar det också poppa fram fantastiska resultat. Vi kan ju bara se här. Den här är ju rätt så intressant, för ser ni här, var ligger den? Var ligger den bredvid? Jo, den ligger bredvid det som blev det gamla torget. Stadens torg, inte sant va? Det här borgen. Och titta i Lund. Här har vi den här troliga borgen som har legat så här. Där har ni en Clemenskyrka. Och den ligger också precis bredvid det stora torget i Lund. Så det är samma bild så att säga här vad det gäller de här institutionella platsernas placering sen framöver i stadens historia. Och en borg i Trelleborg ser ut så här med vallar, vallgravar och sedan så ett antal garnisonshus för soldaterna. Och Harald har Blåtand, vi ligger på 980-talet. Här har vi ju då Trelleborgarna. Här är då Trelleborg, har man grävt en Trelleborg, det accepteras inte av danskarna. I Borgby har man grävt en Trelleborg, accepteras inte av danskarna. I Lund finns troligtvis en Trelleborg, Helsingborg finns troligtvis en, uppe i Oslo och Laholm. Därför att här går ju gränsen mellan Danmark och Sverige, och det som finns här, det ska glömmas bort i den danska historien. Men varför egentligen? Det är det nationalistiska tänkandet. Det är det. Och detta är speciellt därför att Harald Blåtand, det är så här att nuvarande regenten för ju sina anfäder ner till Harald Blåtand. Alltså det är något heligt för danskarna. Det betyder inte att de är illasinnade eller sånt där. Det har blivit bara en konstig sak. Så här ser Christiansborg ut idag. Och överst till höger så ser ni Köpenhamns sigill. Som har en borg. Och ni ser att det är en rund borg och det är lite torn och sen så är det någon byggnad i mitten. Det här är det medeltida sigillet. Men det nuvarande Christiansborg, den har haft många skepnader bakåt i tiden, här Christiansborg. Och vi har den här fantastiskt fina bilden över slottet. Då kan man säga att det finns olika byggnadsepoker. Den så kallade ridbanan som är bakom här, som går så här i en halvbåge. Det är den äldsta från 1700-talet. Här har vi då kyrkan, slottkyrkan, som sen kommer. Och sedan så har vi den här nuvarande slottet som är rätt så sent. Från sent 1800-talet, början av 1900-talet. 1884 så utbröt brand på det dåvarande Christiansborg. Och branden varade i 3 dagar. Malmö sände över sin brandkår för att hjälpa till. Men alltsammans gick ju upp i rök och eld. Och så här såg då det Christiansborg ut som man då rev ner. Och så byggde man det nuvarande i slutet av 1800-talet. Så här såg det ut som när det var i sin kraftsdagar. Och ni ser att det var en stor pampig byggnad. Inte olik vår dags byggnad. Och sen så slottskyrkan som till höger som fortfarande är kvar. Men vad hände med den där? Ja, det tillkom på 1760-talet, och innan 1760-talet så såg Christiansborg ut så här. Och här har vi den här ridbanan. Hela detta partiet är alltså bevarat idag. Ni ser att slottkyrkan finns där inte, och detta här är ett helt annat slott i 1700-talsstil. Men vi ska ännu längre tillbaka i tiden. Därför att man rev det medeltida slottet på 1700-talet. Och så här såg slottet ut
då, det som man rev på 1700-talet. Det var ett gytter av byggnader som gick i en cirkel med en rund borggård. Och sedan så har vi det här vattnet som fortfarande, den här kanalen som fortfarande finns. Här, där borta ser ni börsen. Som då tillkom på 1600-talet. Varför ser den på svartvitt? Vi kan inte ta den på färg. Det praktfulla tornet här, det är blå torn. Detta är ju en medeltida anläggning, därför att det finns ytterligare ett slott före detta. Är det inte fantastiskt att ha så många slott på en och samma? Alltså en byggnadsarkeolog så blir man ju nostalgisk när man tänker på sånt. Och de lämningar som finns och hur man ska tolka det. Men 1368 så attackerades slottet av tyskarna som intog det och brände ner och fördärvade. Så detta är alltså efter 1368 så byggde man upp det nya slottet. Och här har vi då blå torn. Alltså alla sådana här medeltida slott hade ett stort kraftigt torn. Det var slutförsvaret. Det heter Barfred. Och det var alltså slutförsvaret. Hade allt annat fallit så skulle man kunna fortsätta försvara sig där. Stockholms slott har ju det stora tornet, Tre Kronor till exempel. Det är motsvarigheten till Blå Torn i Köpenhamn. Och tittar vi då lite längre bakåt i tiden så ska vi kasta in en man. Vi ska nämligen ner på 1100-talet, andra hälft. Och vi ska kasta in ärkebiskopen Absalon. När det gäller, både när det gäller Köpenhamn och när det gäller Köpenhamns slott. Den här bilden, det är hans gravsten i Sorö, ligger han väl, på Själland, Västra Själland. Den är en 1500-tals gravsten. Man tyckte man skulle ha en praktfull bild av den stora fäderlandets fader, som han räknas som. Och när man öppnade graven så hittade man hans biskopsring i guld, som ni ser där. Jag tycker sånt är fascinerande. Tänk att den har suttit på fingret på en av de märkligaste personerna som vi har i Nordens historia. Vad det gäller Absalon så blev han biskop i Roskilde. Och han föddes 1128 och dog 1201. Och han blev biskop i Roskilde, han var det, från 1158. Och han var nära allierad med den danske kungen på den tiden, Valdemar den store. Och Valdemar de hade alltså nära kungamakt och kyrka hade nära förbindelser. Det fanns ett stort hot mot Danmark och det var de slaviska vänderna i södra Östersjön. De for omkring, de härjade de danska kusterna. Det var som pirat, som vikingatida pirater. Men de kom från södra Östersjökusten. Och Absalon blev den stora krigarbiskopen. Han samlade flottan, han var ute i fältslag på fältslag. Och det mest berömda var 1169 då han krossade vänderna genom att erövra den stora staden och helgedomen Arkona på ryggen. Det är rätt så intressant när man är där. Alltså, templet låg här, men en del av templet har störtat ner. Så staden har legat, alltså tempelområdet har legat, men allt detta har störtat ner i havet. Så när man gräver de arkeologiska grävningarna så gräver man precis utanför vid stupet liksom, för att rädda, dokumentera de här sista lämningarna av detta. Där har ni den stora vallen som har legat runt det hela. Som har gått runt så här. Så har legat staden med templet där. Templet med Svantevit, guden med de fyra ansiktena. Fyra huvudena. Och
1169 erövrar Absalon detta här. Han river ner templet. Han asar ut det stora belätet av Svantevit och hugger det i stycken. Enligt Saxo Grammaticus. Och här ser ni en sentida romantiserad version av den händelsen. Han var den stora krigarkungen. Och som sådan hittar ni honom också i Köpenhamn. Därför att där står den här praktfulla ryttarstatyn på Höjbro plats framför slottet. Och här sitter han på sin häst. Och varenda gång jag kommer förbi så skrattar jag. För så fel det kan bli. Där är nämligen ett stort enormt fel gjort med den här skulpturen. Och vad är det för något? Vad har man? Detta är alltså en biskop från 1100-talet. Som sedan med 1177 blev han ärkebiskop. Men vad är det som är fel med den här bilden? Det är statyn är från 1800-talet. Är det kläderna? Nej. Är det hästen? Nej. Men vad har han i hand? Han har en indian tomahawk. Det var fullständigt omöjligt. Biskopar och präster hade rätt att slå ihjäl. Det hade man påvens godkännande på. Och man gjorde det för en god kristen sak. Men man fick aldrig slå ihjäl med järnverktyg. Utan man fick bara slå ihjäl med träpåkar. Så han skulle alltså utrustas med en stor präktig träpåk här, om det var rätt. Men det har man inte gjort. Men det är ju bara jag som, ja nu är vi lite fler som kan stå där och skratta när ni passerar den här ryttarstatyn på Höjbro plats. Absalon, om vi ska titta på en mer närstående bild så finns han avbildad i två kyrkor i Skåne. Stehag kyrka vid Ringsjön har jag hämtat den här bilden ifrån. Tyvärr så är den ju väldigt utblekt och så själva målningen. Men den är målad i slutet av 1100-talet och det är ärkebiskopen som står där med sin kräkla. Ärkebiskopen som också har kallats Skånes djävul. Därför att han tillhörde videätten och han blev ärkebiskop 1177 genom att troligtvis jaga bort Eskil, den gamla ärkebiskopen. Och sen tog han kommandot. Och skåningarna ville inte ha honom, så det blev krig. Han kom över med en väpnad här tillsammans med Valdemar. Och man delade upp hären. Han tog hand om en del av hären och vid Dösjöbro uppe vid Löddeköping i närheten av där. Där mötte han de skånska bönderna och där red han ner dem och dränkte dem i hundradevis i ån. Medan kungen var mer, han såg det mer förnuftigt så han förhandlade till fred. Men ärkebiskopen han dränkte de skånska bönderna. Så det var en krigisk person det där. På 1160-talet så fick han av kungen i Köpenhamn så att han kunde börja bygga en borg här. Och detta är resterna efter det som finns kvar av hans anläggning. Där ser ni när man gräver ut inför den nuvarande Kristiansborg så ser ni den här ringvallen som går så här runt. Ni ser ett utskjutande torn, det är sekundärt, det är senare tillkommet. Ni har samma bild här. Här ser ni ringvallen i kritsten. Och sen så kommer ju slottsbyggnaden här där har fördärvat allting. Men på andra sidan så har vi också rester av den. Så ni ser här att det är den här runda borgen. Och sen så har det legat utskjutande torn. Precis som det ser ut som i sigillet här. Så där har ni alltså ursprunget till Köpenhamns stadssigill. Sen har det legat en pampig palatsbyggnad här inne. Men den är ju borta. Tyvärr. Sen har vi då en del hus som har legat ut med. Och detta kan man alltså då se när man går ner i det här ruinmuseet. Så här ser den här kritstensmuren ut och den är alltså från då sent 1100-talet. Och ungefär så här kan man tänka sig att borgen har sett ut där den låg. Utanför Gammelstrand på sin ö.
Så här ser museet ut. Man kommer ner alltså från det här höga tornet, man går in och sen så går man ner här och sen så kan man gå runt här i de här, där finns mängder med modeller och sånt. Det är faktiskt väldigt spännande museum. Och man kan sin historia. Och man ska ju ha lite bakgrundskunskap va, så man kan antingen själv tillgodogöra sig eller förmedla. En annan person som har betytt någonting för Köpenhamn, det är en annan ärkebiskop, det är Jakob Erlandsen. Och han var också biskop av Roskilde innan han blev ärkebiskop. Det här är hans grav som ni ser till vänster. Han levde på 1200-talet. Och den graven hittade min gamle vän Anders Mortensson när han grävde i Lund. I gamla platsen för gamla gråbröderskyrkan. Och när han öppnade den här, det ser man inte på den bilden, så förstod man ju att stackars Jakob Erlandsen, han har blivit mördad. Han hade nämligen ett armborstpil i huvudet. Han hade varit tvungen att fly ner till påven, satt där i 10 år. Därför att vi hade en kung här uppe som inte gillade honom. Och sen så beslöt man sig för att man skulle säga att ja, men vi kan väl vara vänner. Och så red han hem. När han kom till ryggen så dog han. Och då kokade man honom. Man skeletterade honom. Tog bort köttet från benen. Så gjorde man. Gjorde man bland annat på Helga Birgitta också. Man skulle färdas långa vägar. Och sen la man benbitarna i en träkista. Så fördes till Lund. Och då har man inte tittat i den här kistan antagligen. Utan den första som tittade på det var min gode vän Anders V. Mortensson. När han öppnade kistan så låg kraniet där med pilspetsen i huvudet. Det var ju rätt så intressant. Det är Skånes äldsta kända mordfall. Men den här mannen, han ägde Köpenhamn. Och han, eftersom Absalon, han fick ju Köpenhamn av den danske kungen. Så blev Köpenhamn kyrkans stad. Och det äldsta privilegiebrevet som vi har för Köpenhamn, utfärdat 1254, det är skrivet av Jakob Erlandsen precis innan han ska flytta över till Skåne och bli ärkebiskop. Han var då biskop av Roskilde. För Köpenhamn var biskopen av Roskilde stad. Och så flyttar han över. Och då vill han säkra sig gunsten hos köpenhamnarna. Och då ger han dem vissa privilegier under förutsättning att de i sin tur svarar upp och inte godtar vad kungen säger. Bland annat, om man läser det här privilegiebrevet, så står det så här. Om biskopen vill över till Skåne ska borgarna hålla honom i ett skepp med 12 man på deras egen bekostnad. Alltså 12 ruddare ska kunna föra biskopen när som helst, även sen han blivit ärkebiskop. Punkt nummer 3. Alla borgare ska en gång om året betala den skatt som kallas midsommargäld. Alltså det var den årliga skatten och det var alltid vid midsommartid. Det var i Malmö också. Man gick till rådhuset och betalade. Och det var en sköntaxering. Ren sköntaxering. Det som säljer öl ska årligen betala 2 ören av den skatt som kallas ölskatt. Det är rätt så kul. Veta det. Varje borgare ska årligen betala 2 penningar i tjuvstöd. Så att biskopens fogde kan hålla dem i bevakning till tingdagen. Alltså man hade ju inga officiella fängelser. Utan när grep man någon, så innan de här dagarna så gick till tinget, så skulle man själv betala för fångens mat och sånt innan han blir dömd. Va? Men då tycker biskopen att ja, men då får de betala en skatt istället, så får fogden ta hand om honom. Inga gäster, alltså utländska handelsmän, får köpa nya hudar eller fårskinn mer än så mycket som kan bäras under armen. De skulle inte konkurrera med borgarna. Va? Det gäller ju hela tiden att hålla borta de utländska gästerna så mycket som möjligt för borgarna skulle tjäna pengarna. Va? Ingen gäst får på torget köpa korn i skeppor eller fläsk till borgarnas skada. Det får endast borgarna. Massa med sådana bestämmelser som reglerar. Och det är klart borgarna tyckte, du hyvens kille detta här, vår biskop som har gett de här bestämmelserna, han ställer vi upp för.
Och sen så är ett annat att ni får inte öppna portarna för kungens män. Och så säger, ja klart, vi öppnar inte portarna för kungens män. För vår biskop, det är en trevlig kille. Jag får skattelindringar här. Om några borgare etc. blir förnärmade eller lider orätt, ska alla borgare ila till den oförrättades hjälp. Den som är gör detta beslag. Detta är intressant. Står i Malmö stadslag också, Malmö privilegbrev. Som borgare har du skyldighet, om det begår ett brott, om någon försöker slå ihjäl dig, någon skadar din granne eller sånt, så är det du skyldig att gå in och se till att detta hindras, annars blir du lidande. Så det var oerhört viktigt i staden. Ingen får tillåta att försegla brev med stadens sigill utan att de är undersökta av två höga präster, kaniker och andra borgare som svurit trohet mot sigillet. Här ser vi vad de här sigillen egentligen betydde. Man var tvungen på rådhuset att svära trohet inför sigillet, därför att det motsvarar den som ägde staden, i detta fallet biskopen. Och sedan så, borgerskapen har lovat att stadfäst vid ed, såväl som på sina egna och sina arvingars vägnar, att ingen får pantsätta, bortge, sälja eller bortbryta sin grund till någon furste, riddare eller herrman utan biskopens tillåtelse. Här skulle banne mig ingen komma in som kunde hota biskopens makt. Får jag fråga, var satt kungen någonstans? Kungen, på denna tiden så red han runt. Han hade inget? Nej, det fanns ingen huvudstad. Det fanns ingen huvudstad. Utan han red till så mycket slotten och åt upp maten. Så åkte han till nästa och åt upp maten och sådär. Va? Så tittar du, när de har dagtecknat sina brev, kungarna. Så jag skulle inte vilja ha kung på den tiden. Jag har följt kungarna genom Danmarks. Så här. Och herre min jäja, alltså, de satt ju i sadeln hela tiden. Alltså det var ju ständigt på resa alltså. Först på 1420-talet blev Köpenhamn den första huvudstaden i Norden. Alltså 1420-talet, Erik av Pommern. Detta är påvebrevet som reglerar bland annat, det var inte bara borgen och staden, utan det var omlandet också som man fick som gåva på 1100-talet av kungen. Och detta är ett påvebrev 1193 som reglerar detta. Och jag har plottat ut de egendomar som kyrkan hade runt själva staden. Här ser ni den medeltida staden. Och här satt, de ägde inte riktigt alla områden, men de ägde de väsentliga delarna i de här områdena här. Och det betydde att kyrkan hade fullständig kontroll på omlandet. De hade fullständig kontroll på varorna som skulle föras in i staden och så vidare. En enorm, det glömmer man ofta, men ofta tittar man bara på själva staden. Men staden utan ett omland, som det heter, den fungerar inte, va? Omlandet var oerhört viktigt, för där måste ju alla varor föras in till staden som man kunde handla med. Och där satt kyrkan och de ägde det här. Kan ni tänka er vilken enorm makt de hade?